Jobbar du på kontor? Använder du dator? Då har du förmodligen ett skitigt tangentbord. Hur mycket man än tvättar händerna, håller efter och försöker att inte skita ner tangentbordet så är det i princip omöjligt att lyckas. Speciellt om man, som jag, har ett vitt tangentbord. Då kan det bli så här snuskigt förhållandevis snabbt. Det här, det är ju absolut fruktansvärt. Det bästa, enligt min erfarenhet, det är diskmedel, diskborste och hett vatten. Ja, men vänta nu här. Ska han spola vatten i tangentbordet? Det kommer ju förstöra elektroniken och har ni inte lärt sig att vatten leder ström? Eller, vi kollar vidare. Problemet nu är ju att tangentbordet är lite blött. Och det, enligt min erfarenhet och med, så som jag har gjort, det bästa sättet att åtgärda det är helt enkelt att man försöker att först och främst få ur så mycket vatten som möjligt ur det här och sen torka det väldigt fort. För att få ut så mycket vatten som möjligt på så kort tid som möjligt så går man med fördel utomhus och svingar tangentbordet med hög kraft. Som synes så är det lite fuktigt här emellan tangenterna fortfarande. Men när man har slagit ur vattnet på det här viset så är det egentligen bara lite småfukt kvar i tangentbordet. Och det kan man torka väldigt snabbt och enkelt med hjälp av till exempel ett element. Hela den här operationen är ju lämpligast att göra i slutet på arbetsdagen. För då kan man låta tangentbordet ligga på elementet över natten. Och när man kommer på morgonen så är det helt torrt och färdigt att använda.